den här uppgiften så ska jag beräkna följande. Det jag måste tänka på det är att absolut belopp gör de negativa tal till positiva. Den gör ingenting med positiva tal. Så här har jag 2 subtraherat med 5. Det är minus 3. Sen ska jag addera absolut beloppet av 2 minus 5. Så jag ska addera absolut beloppet på minus 3. Och absolut beloppet på ett negativt tal är positivt. Så här har jag minus 3 plus 3. Och minus 3 plus 3, det är lika med 0. Så svaret här på uppgiften, det blir 0.